Hej på er, välkomna tillbaka till en ny video. Och nu blir skärmen kolsvart igen. Om det vart en ljus, när man ska få ju panik. Försök nummer 20. Hej! Välkomna! Gud, jag irriterar mig på min kamera. Så fort jag sätter på mig solglasögonen så blir skärmen jättemörk. Så jag måste vara utan. Och problemet med det är att jag kisar så mycket. Men skitsamma. Välkomna tillbaka till en ny video. Vi sitter i båten. Vi är på väg till ett ställe som heter Albertina. För att ha det lite mysigt. Vi ska käka lite lunch. Vi ska strosa och njuta av att det är fint väder. Det är sjukt varmt. Och liksom verkligen unna sig att det fortfarande är sommar och inte checka in för hösten, för att det är inte hösten. Så har vi mamma här bak. Vi har Leonora. Tja tja. Och här ute står killarna och tankar båten. Oj, vad sexigt det ser ut. Oj, verkligen. Det där är sexigt. Det har skett ett inbrott hemma hos oss, men jag tänker att jag ska berätta om det lite längre fram i videon. Och jag har köpt en ny LV-väska. Den ska ni också få se senare. Så stay tuned. Vad fan gör du? Jag slog i huvudet. Alltså visst var maten god på restaurangen? Fan, det var toppnotch faktiskt. 10 utav 10 jävla poäng. Ja, men jag tror att bortsett från, vi var ju på Monses i Söderhamn förra veckan nu. Ja, precis. Den var topp där topp. Ja. Det här var nog, alltså den var snudda i den. Nej, jag tycker det här var bättre. Va? Ja. Ah, ja, okej. Okay. Men vi har alltså olika smak. Men alltså okej, okay. Ja. Det här var topp. Ja, men grejen är, för min pasta var så jävla brutalt god. Ja. Så att den får ge, jag gifter mig med pastan om inte du hinner för det. Okej. Okay. Så god var den. Men tror du att den fastnade så jävla snabbt då? Jag hoppas det. Ja. Klockan är nu 20:07 på kvällen eller eftermiddagen. Och vi har legat ute på trädgården och bara myst, lyssna på lite sommarprat och käka choklad, asmysigt. Nu har jag lyssnat på totalt 4 sommarprat. För det första jag lyssnade på, det var Bianca Ingrossos och det var förra året, tror jag. Sen så lyssnade jag på Anders Hansén. Han är läkare eller doktor. Alltså jättebra och spännande ämne. För han pratar om hjärnan och hur vi hanterar sociala medier och den här nya livsstilen som vi har och hur vi inte är byggda för att leva så som vi gör idag. Jag tycker att alla borde lyssna på den. Och sen så lyssnade vi på en till man. Vad hette han nu då? Han, munken. Ja. Ja. Björn, en munk, vars pappa gick bort och fick dödshjälp. Och sen så han i sin tur då har en obotlig sjukdom, ALS. Jättespännande och väldigt, väldigt sorglig. Var ska du då, Chloe? Var ska du då? Hon bara, jag taggar. Ja, vad har du inbillat dig nu, tjejen? Ja, var ska du? God dag. God dag. Är du uttråkad? Gud! Vadå? Oh my god, det är en padda här. En padda? Eller groda där. På det, en levande? Oj! Vad sjukt. Är det en stor groda eller en liten padda? Bra fråga. Ska jag testa kyssa den? Maybe it's your prince charming. Alltså, vad fula grodor är. Ifall ni minns det här så har jag ju haft inbrott i min bil 2 gånger. Den första gången så var det i Sundbyberg där vi bodde tidigare. Där så lämnade inbrottstjuven DNA i form av blod. Så jag fick ju möta han i rätten. Andra gången så blev jag ju av med mina däck. Och det var inte alls speciellt länge sedan. Och igår, då hände det igen. Nu har ligorna slagit till hemma hos oss i vårt nya boende och de snodde däcken från en Porsche. Så det var inte vår bil den här gången, men det var en bil som stod väldigt nära. Och om man har förstått de här ligorna rätt så slår de till flera dagar i sträck och snor från flera bilar.
Och det, alltså jag orkar inte att de ska sno däcken en gång till. Delvis för att det känns sjukt kränkande att någon har tagit någonting som är ens eget. Men sen också att det blir jävligt dyrt för att, alltså oavsett så måste man ju lösa med försäkringar och så har man ju inte en bil ett tag. Så det var väldigt, väldigt lägligt och väldigt skönt att vi skulle upp hit, för då kan bilen stå här. Och inte hemma i vårt garage. Men jag tror faktiskt inte jag kommer våga parkera bilen i garaget nu. För att det känns inte som att det är det tryggaste stället. Alltså det är så jäkla vidrigt hur folk bara kan sno saker. Usch, smuts. Men nu ska vi se vad Chloe för som. Chloe! Chloe, var ska du? Ja. Här är du, din lilla rottis. Men på tal om sommarprat så skulle jag mer än gärna vilja sommarprata också. Alltså jag hoppas verkligen att jag får frågan, för det skulle vara så himla roligt. Och jag tror att ni vet vad jag skulle prata om, och det är ju såklart att växa upp så som jag gjorde. Och ja, vara omskriven och hatad av hela media. Hatad och älskad, precis som min bok heter. Hette, höll jag på att säga. Heter gör den ju. Så vi får se. Det skulle vara svinkul. Fan vad kul. Speciellt nu när jag har fått lite mer smak för just sommarprat och lyssnat på det. Och jag har redan så börjat tänka på vilka låtar jag skulle ha. Och jag skulle absolut ha då ett långsamt farväl med Lisa Nilsson. För jag tycker den låten är så fin. Och jag tycker att den har ett väldigt tydligt budskap som, ja, den är väldigt stark för mig. Men nu har inte jag blivit frågan, så nu ska inte jag sitta och tänka ut vilka låtar jag ska använda. För det ska jag göra om jag får frågan, och när jag får den, och om jag får den. Jag kan inte börja skriva på ett sommartal nu. Eller ska jag göra det? Nej, gud. Eller? Nej. Så narcissistisk är jag inte. Eller? Nej. Eller? Nej, ska jag. Jag tar gärna bubbel. Berätta, vart är vi någonstans? Var det Skärså? Mycket riktigt. Här ligger även Albertina. Här Bra. Var vi förra året. Precis. Och vad ska vi ha här idag då? Vi ska väl bara gå runt och kolla. Käka glass. Bilder. Glass, klart. Ta lite bilder. Man märker att vi är släkt. Mamma, vad sägs om lite rosé? Glass med grädde och bär. Hur gott? Skål. Skål, skål, skål. Skål, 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 skål. Skål. Alltså den här var skitstark. Jag kommer ju lullig efter den här. Men det är bara lördag en gång i veckan. Tack så mycket. Oj, vad fin den var. Hur god var den här efterrätten? Från 1 till 10? Mm. Från 1 till 10 så får den en stark 8. Oh. Det är bra. För att vara Leonora. Så kom till Albertinas och testa vad vi har. Maräng, grädde och bär. Och glass. Och glass. Toppen. Nu har vi då druckit lite drinkar och vi har ätit en väldigt, väldigt god efterrätt på Albertinas. Typ världens mysigaste restaurang. Jättefint ställe. Rekommenderar ifall ni är här. Och nu är det dags för lite loppis. Precis som förra vloggen så blir det loppis. Det finns väl inget mysigare än loppis? Alltså jag har blivit en riktig sån här liten unnigumma. Ni som bara gillar att unna sig. Nästa steg är att jag börjar plantera växter och köper katter. Men så långt ska det inte gå. Men loppis, jo då. Den var lite småtjusig. 30 kronor. Det är som taget. Ta två. Du är så rik, mamma. Ja, vad säger vi? Loppis nummer två. Det här var den fattigaste loppisen jag varit med om. Alltså, vem köper den här för 5 kronor? Jag tar den. Ja, vi tar två, det vet jag. Ja. Man har ingenting i den här. Oj, oj, oj. 50 spänn. Vad säger vi? Åh, gud vilken tur. Kan åka direkt till Stureplan efter det här. Fan, jag börjar få skavsår i mina nya sandaler. Alltså jag får fan alltid skavsår. Det spelar liksom ingen roll vilka skor jag köper. Jag får alltid, alltid, alltid skavsår. Och nu har jag till och med sådana här Compeed skavsårsplåster på. Men tror ni att det hjälper? Nej. Aw, how adorable. They are holding hands.
Det är så man skaffar barn, vet du. Välkomna till vår cooking show. Idag ska vi bjuda på blåbärspaj. Inte svamppaj, utan blåbärspaj. Leonora är nämligen ett litet bakningsproffs. Hon har letat fram ett jättebra recept. Mamma har plockat typ 20 liter blåbär. Så let's begin. Föreslå att vi skulle åka, men då kommer Leonora på en bättre idé. Nu blir det lite kortspel. Gubben, nu ska vi åka hem. Då var vi hemma då. Fy fan vad jävla skönt. Ja. Oj, gud. Ska jag ta väskorna? Oh. Ja, jag fixar det, älskling. Okej. Okay. Oj. Så nu när vi är hemma så kanske jag ska ta och visa er vad som finns i denna lilla påse och låda. Ja, spännande va? Ett litet köp som jag gjorde för inte så länge sedan. I onsdags förra veckan så unnade jag mig en ny väska från Louis Vuitton. Och jag tänkte jag ska ta och visa er mitt nya tillskott i garderoben. Jag vet att det är jättemånga som tycker sånt här är skittråkigt. Men jag vet också att det finns väldigt många som jag som tycker sånt här är roligt. Så tycker ni sånt här är dötrist så är det bara att avsluta videon. För det kommer inte hända så jättemycket mer. Men för er som tycker sånt här är roligt, följ med. För den här väskan är en väska som är helt slutsåld. Och därför känns det lite extra roligt att jag lyckades få tag på den här. Men jag fick betala ordentligt. Den här väskan kostar egentligen 15 000. Men då den är så pass unik och slutsåld så har jag fått betala 22 000 kronor för den. Men det tycker jag att den var värd för jag ville verkligen ha den. Så nu ska ni få se. Väskan som jag har köpt, det är alltså en väska som består av tre olika delar. Så man sätter ihop dem så här. Och sen har man dem på det här bandet. Så att det är liksom tre stycken igen. Alltså hur cool. Anledningen till varför de här är slutsålda är nog för att det är en sån himla smart väska. Det är tre stycken igen. Men sen så tror jag också att det var det billiga priset. 15 000 för sån här väska är väldigt, väldigt billigt. Och den kommer också i rosa. Men jag ville ha, eller jag ville ha båda färgerna, men jag får unna mig en. Så det blev den militärgröna. Så den här kommer bli sjukt snygg till hösten. Men nu också såklart. Ja, så det var det jag ville visa er. Och tack för att ni tittade på videon. Jag kommer ta och avsluta videon nu. Så jag kan gå och lägga mig. För klockan är 11:30. Nej, 11 på kvällen. Och jag ska upp relativt tidigt imorgon. Så, tusen tack. Ses nästa gång. Och snart så kommer en sjukt rolig nyhet här på YouTube. Och det är nämligen en liten serie som jag har jobbat på. Och jag är så taggad på att få visa er vad det är. Men den är inte riktigt klar än. Det kommer nog högst troligtvis i slutet av augusti, början av september. Så håll ut så är den snart här. Puss och kram, tack för att ni tittade. Bye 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 bye.